men vad har jag gjort? Det måste jag vara tokig. 62-åriga Ann-Marie Burenius hade anmält sig till halva Ironman i Jönköping. Något som skulle ge henne en biljett till VM i USA. Men just när vi stod där på startlinjen, då kände jag mig väldigt inspirerad, lugn och trygg. Och efter 1,9 kilometers simning, 90 kilometer cykling och en halvmara så gick Ann-Marie i mål. Men innan hon anmälde sig hade hon inte hård tränat. Nej, jag har cyklat till hus på hus som man gör ner på stan och när man ska handla och sådär. Jag har aldrig cyklat landsvägscykel. Jag har aldrig krålat, jag har aldrig kunnat kråla. Ann-Marie hade inte kunnat jogga på 10 år på grund av en klämd ischiasnerv. Jag började med att gå, springa en minut. Hon trappade upp träningen successivt. Och drivkraften då? Det är väl någon form av nyfikenhet. Lite grann, om andra kan, varför kan inte jag? För att jag märker ju när man kommer upp då i min ålder så blir det oftast fokus på att nej, men det här kan jag inte göra. Hur ska jag klara det? Och inte i min ålder och allt sånt här. Och det har jag lite svårt för att acceptera. Och det här var ju ett sätt för mig i alla fall att visa då att ja, men det går fortfarande. Jag mår ju precis lika bra nu. Jag mår nästan bättre mot för när jag var 40 år. Jag har aldrig mått så bra. Och det är aldrig för sent. Nu blickar Ann-Marie framåt mot VM i Tennessee 9 september 2017. Jag är jätteglad om jag kommer i mål där borta i USA. Det räcker för mig. Och det är klart att det är fantastiskt roligt om jag kan göra bättre tider. Men att genomföra loppet, det känns fantastiskt bra om jag klarar.